Den crossbollen är inte alls dum från Solheim. Och det är ingen offside heller. Vilken nedtagning från Tankovic som skjuter i mål. Vilket mål Hammarby gör. Vilken passning, vilken nedtagning. Och vilket avslut av Tankovic. 12 minuten, Hammarby 1-0. Han är ju riktigt vacker nedtagning. Titta där, han får med sig bollen. Riktigt vackert. Och skottet. Kanske. Ja, det är lite för hårt kanske för Malcolm Nilsson i Halmstad-målet. Som gör att han inte hinner ner riktigt. Gunnarsson med bra hörner där ute från höger. Där kommer läget igen och det är mål. Halmstad kvitterar genom Keita. På en perfekt slagen hörna, jag sa ju det. De har varit riktigt bra på högerkanten där. Och där får han stå helt fri. Höskuldur Gunnlaugsson med hörnan och så nicken och den går i mål. Vilan är på den. Men Halmstad tar ledningen med 2-1 i den 71:a matchminuten. Med 20 minuter kvar. Eller Berntsson var det, men då kommer det med Haraldsson igen. Och vad bra han gör det förbi Degerlund. Och så kommer det lyftningen i mål. Över vilan. Och Halmstad gör 3-1. Och då låter det så här på Tele2. Och folk går hem nu. Nu får det vara nog, tycker Hammarbyarna. Men det är en underbar chip. Och det är 3-1 Halmstad. Tryggve Ravn Haraldsson. Och Halmstad.